Idag är det lördag. Alltså, mina vinklar är filmade. Och vi ska på Lucia Show med min syster son. Och vi ska kolla på Malin som ska rida med Stirre. Stirre är ju Frias hagkompis. Jag har ju sett dem innan. Och de ska rida en kadrill. Övertag. Hallå Fria! Oj, nu skiner solen. Lite grann. Hej! Vad vill du? Ska vi ut i skogen idag lite? Vill du ut i skogen? Gud vad du är. Och så kolla här på vår ridbana. Så ser den ut. Jag tänker att de flesta ridbanor runt om i landet sånt här. Alltså jag skulle vilja rida ut idag för det är liksom inte kallt. Men det är ju... Alltså det kommer bli skitdjupt. Den är djup. När man inte rider, alltså när den inte är blöt. Nu är den djupare. Tur är att det är så snyggt. Sen har vi ju ridhus och en jättestor skog i det. Så det är inte så att vi har brist på stenarid. Ja. Det är så där. Men det hade varit... Det är lite ridhus. Jag såg på... Jag hoppas ni hör nu. Jag såg på Islandfest. Nej, det var inte alls. Det var något så de hade övningar på Islandshästar. När man ska träna så ska söka sig låga i formen i tölt så skulle man skrulta. Så man skrittar jättesnabbt och töltar jättelångsamt. Och då ska man få dem att liksom sänka sig. Det tänkte vi skulle träna. Det vet jag i en paddock. Men det går inte och jag vill inte vara i det så att vi just. Pass på. Så vi får bli på grusvägarna istället. Nu ska vi ta in Fia. Då ska vi prova att rida utan schabrak. Vi får se lite hur sadeln ligger. Den ligger så ni ser. Den ligger ju liksom inte på bobladet. Den ligger rätt långt fram. Men det har den alltid gjort. Den har ett sadelläge som inte är så tydligt. Sen har vi PS-tränset som jag tycker helt plötsligt har blivit jättelitet i nu skrymman. Kan du stå så man kan se? Och så har vi boots. Fia är lite otålig. Det är inte roligt att stå så nära sitt höj. Och inte få, eller hur? Mm. Så, nu har vi ridit. Eller Fia? Hjälp, vi tränade på här skulta. Försökte för liksom henne att vilja sänka sig lite, men det gick sådär. Det gick inte så bra, Fia. Men det kanske kräver träning, precis som allt annat. Det kan inte funka första gången, utan man får liksom träna till slut så funkar det. Hon var pigg. Galopperade fint. Stundtals, hon blev lite när hon galopperade. Hon hamnade för mycket på bågarna. Och jag vill få upp henne lite så att hon kommer liksom upp på bakbenen lite. Det klarade hon en stund, sen blev det lite jobbigt. Jag vill också vara med. Ja, nu får du vara med. Hej, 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 hej. Nej, jag har ingen mat till dig. Nej. Mina hundrar lever farligt. Åh, det går, det går, det går. Det är jättetungt för jag. Hej Malin. Nu filmar vi. Idag är det Lucia Show. Ja. Hur känns det? Ja, det känns bra. Vad ska ni göra? Rida kadrill. Rida kadrill. En islandsk kadrill. I skritt. De ville först att ni skulle rida i skritt. Ja. Galna. Hur känns det idag? Jag vet inte. Han känns lite som vanligt. Som vanligt. Lite som vanligt. Ja. Han ser lugn ut inför kommande show. Ja, han vet på inte vad som vill. Han har ingen aning att han snart ska lastas. Vad är det som heter? Han bara, ho, ho, lastas. Vi håller tummarna. Ja. Yay! Nu är den. Hej. Vad gör vi nu? Hä? Vad gör vi? Vadå? Vad gör vi för någonting nu? Äter hamburgare. Äter hamburgare. Vad har du för hamburgare då? Kan du visa? En cheeseburger, en sån most. Det blir gott va? Ja. Och jag har, vad jag då? Kycklingbitar har jag. Mm. Vad ska vi göra sen då, när vi är färdiga här? Va? Vad ska vi göra när vi är färdiga? Titta på hästarna. Titta på hästarna, ja. Va? Det är där man ser. Så vi flyttar den så kan vi se hur vi syns. Hallå! Jag syns bara om jag ligger ner.
Ska vi visa pusslet? Ooh! Djungelpusslet. Julia med sin hiss och Kalmar. Och även här är vi glada att gratulera för att sista gästerna lämnar ridhuset. Kolla vad min systerson har gjort till mig. Det är ett julkort som han har målat. Det är Valle. Det är jag. Hela mina ben. Jättefint är det. Det får hamna på skidskåpet. Så, nu är klockan typ... Vi ska se. Jag letar fram uret. 21.05. Och jag hade tur för att det var någon istället som kunde fjorda på mig, så jag slapp åka ut. Faktiskt skönt när man var borta hela dagen att kunna åka hem. Så nu ska jag dimma belysningen, äta lite snacks, ta lite lördag. Vi ska ta med min misse. Här är min misse Kromvall. Ytterst frivilligt detta.
gosis. Oj, vänta. Oj. Ser han inte ut och tycker att det är mysigt? Ska jag bara ta det lite lugnt sista innan jag går och lägger mig faktiskt. Tack för idag, så ses vi i nästa video. Hejdå!